Det finns en och annan person som jag önskar en svampinfektion, samt syfilis och gonorré, malaria och HIV. Men det är ju en önskan blott, och att önska det är inget brott. Men om du vore mödan värd, jag skulle själv ombesörja din hädanfärd. Men jag är ingen våldsindivid, när jag är ganska snäll och timid. Så jag kan inte kröka ett hår eller åsamka dig några sår. Så jag fortsätter vara passiv, men min önskan är desto mer intensiv. Och om du vore mödan värd, jag skulle själv ombesörja din hädanfärd. Men som sagt, så är jag helt emot våld, men på rättvisa är jag helt såld. Och hem ska visst serveras svalt, så jag önskar dig något fatalt. Den orätt du gör emot mig kommer att slå tillbaka på dig. Och om du vore mödan värd, jag skulle själv ombesörja medanfärd. Sagt inte ens mödan värd.